42 25, USA:s militära högkvarter heter Pentagon. Ser ni där på bilden? Det är en annan bild i er bok, men jag tog en annan bild här. Och ligger i Arlington, Virginia. En pentagon är en femhörning, därav namnet. I en regelbunden pentagon är alla sidor lika långa och alla vinklar lika stora. Så det betyder, om jag kan rita kanske här lite, den, tre. Ah, det var kanske bättre med gul. 1, 2, 3, 4, 5. Så ni ser, de är lika långa. Samtidigt, alla sidor och vinklar också är lika stora. Om den heter regelbunden pentagon. Vi hoppas att det här är regelbunden pentagon då. Okej, hur stor är pentagonens vinkelsumma? Om jag skulle sudda bort den här nu då. En gång till, så. Om jag skulle kunna göra en, dela den i olika trianglar. Så har jag en där, jag har en där. Ser ni att jag har tre trianglar? Så har jag, om man svarar på A, så har jag 180. Det vet jag redan att en triangel är 180. Multiplicerar med tre trianglar. Så här vill ha 3, 4 och sen 24 där och 540 grader. Eller som jag har lärt er innan, det ska vara n är lika med 5. Det är vinkel ju. Så har vi 180, eller hörn menar jag. Multiplicerar med 5 minus 2 är lika med. Så går vi tillbaka i den här. Okej? Men det är bra den här. Ni kan att rita en triangel inuti. Så om ni har 4, är 6, 2, 3, 4, 5, 6 till exempel. 3, 4, 5, 6. Så rita en triangel. Så ser ni att 1, 2, 3, 4 triangel. Så summan av den här är 180 multiplicerat med 4 istället. Mm. Det var bara parentes. Ska vi titta på B nu då? Hur stor är var och en av vinklarna i en regelbunden pentagon? Så har vi 540 dividerat med 5. Så har vi 1, sen 0. Sen vi har 40, det är 8. 108 grader. Så om det är en regelbundet, den här är, nej. Den här är 108